Okej, hjärtligt välkomna till Radio Krishna, sanningens röst i samhället som vanligt. Och jag heter Prevrata Das. Det här är fortsättningen på min serie Bhakti Yoga för oss nybörjare. Vilket vi faktiskt, de flesta av oss i alla fall, är. Därför att det här är egentligen en väldigt djup, gammal och stor kunskap som vi har väldigt stor nytta av också. Så jag hoppas att vi här kan förmedla denna kunskap. Och jag pratade lite förra gången om det här med vetenskapen och gick in lite på det. Den materialistiska vetenskapen, vilken ju är rätt dominerande fortfarande så vitt jag vet, fast jag också vet att det händer mycket på den fronten där i de akademiska kretsarnas hemliga kammare där det diskuteras idealism. Alltså att världen inte bara skulle komma från materia utan från en slags det idealvärld med Platon och allt det här. Så, och att medvetandet är fundamentalt. Så, alltså min hållning kring allt det här. Jag vet vi har argumenterat mycket på Radio Krishna om de här materialistiska vetenskapliga teorierna om evolutionsläran och att liv kommer från materia och så vidare och så vidare. Men jag skulle vilja säga nu att det är ingen mening att bry sig så mycket om fysiker när det gäller de här frågorna. Alltså, eller materialistiska vetenskapare, även alltså biologer och så vidare som bygger upp sin vetenskap på den här materialistiska filosofin, att de tror att det bara finns materia och ingenting annat. Den fysiska världen är den enda världen som existerar. Och därför så bygger de ju alla sina instrument och teorier och så vidare utifrån det och studerar bara den fysiska världen. Och de är ganska hyfsat bra på det. Och mycket därför att utveckla teknologi helt enkelt. Hur funkar den här världen och hur funkar det med naturlagarna och hur kan vi använda dem till våra syften. Ofta militärt från början, men i alla fall en annan sak. Men det betyder att det är okej, men så länge de håller sig där till den fysiska världen, för att det är deras plats så att säga, även vad det gäller kunskap, och inte börja försöka att uttala sig om metafysiska saker, om livet efter detta eller före detta, om den andra världar och Gud och så vidare. Därför att det vet de ingenting om. Deras vetenskap är liksom inte designad för att kunna förstå eller uppfatta sådana dimensioner som ligger bortom, eftersom de förnekar att de existerar. Så det här är en helt annan kunskap som vi talar om här, och den handlar om livet, om oss, om själen. Ett ord som nästan har blivit fult numera. Men i Indiens sanskrit-skrifter så används ordet atma istället, som betyder självet. Alltså vi conscious observer som de kallar det för inom kvantfysiken till exempel. Vi finns ju här och vi är den som ytterst sett sitter här bakom ögonen och öronen och till och med vårt psyke och betraktar och upplever allt, hela spektaklet som försiggår här i vårt psyke och vår fysiska värld och våra sinnen och dess värld. Så det är atman, självet, som gäller så att säga. Och Prabhupada, han som grundade Krishnarörelsen, han sa väldigt ofta det här: liv kommer från liv. Life comes from life, not from matter. Och
det låter enkelt, men det är egentligen man tänker på så är det väldigt, väldigt klokt och sant. Liv kommer inte, vi har aldrig sett någonstans liv komma från materia. Vi kan inte skapa liv i materia, men däremot så ser vi hur jag kom från mina föräldrar, du kom från dina föräldrar och så vidare. De kom från sina föräldrar. Och Krishna, Gud, är den ursprungliga föräldern. Eller rättare sagt Radha Krishna eller Lakshmi Narayan. För där har vi ett par, både manlig och kvinnlig. Det är lite konstigt den här idén att Gud skulle bara vara en man. Eller till och med könlös. Men alltså alla, Jehova, Krishna, Vishnu och så vidare. Det finns ju bara en högsta Gud så att säga. Och vi talade om den som är den ursprungliga källan till allting. Liksom solen är källan till allt ljus och alla solstrålarna som finns här. Va? Så det bör ju inte vara så svårt för människor att förstå att det inte är så att varje religion har sin egen gud som kanske så bråkar med varandra någonstans där. Så när Prabhupada kom över till väst i mitten, slutet av 60-talet så sa han det. Att jag inte, som jag nämnde förra gången, jag har inte kommit hit för att omvända någon till hinduism eller så, utan bara för att lära människorna igen och hjälpa människorna igen att komma ihåg sitt eviga förhållande till Gud, vilket är ett förhållande i kärlek. Liksom vi egentligen söker kärlek och vänskap till varandra, eller hur? Med andra ord att det handlar om personliga relationer och att den personliga relationen finns där även till den högsta personen, Gudens högsta personlighet, som då Prabhupada kallade för Krishna, och naturligtvis många gör i Indien, speciellt Vaishnavar, speciellt Bengali Gaudiya Vaishnavar. Andra säger Vishnu, sen har vi Shivaiter och så vidare, men det är olika varianter. Så där har vi det egentligen, och det är egentligen det Bhakti Yoga handlar om. Att återknyta vårt förhållande till Gud. Och varför ska vi nu göra det? Är det bara någon plikt eller så? Att vi måste vara duktiga barn, söner och döttrar till vår högsta fader och moder. Men det är, som Prabhupada också påpekar ofta varför han kom över hit. För att det är på så sätt vi verkligen blir lyckliga och fria från all rädsla, all fruktan, all den här ångesten och osäkerheten och otryggheten som vi annars känner vad det är någonstans. Vad är det här för en konstig värld? Är det bara tomhet bakom den? Och vad är jag egentligen? Är jag också bara tomhet efter att den här lilla korta livstiden har gått och så vidare? Allt det här ger ju naturligtvis en existentiell ångest, kan man säga, eller oro i alla fall. Så den försvinner därför att man vet inte bara det att vi har ett förhållande, personligt förhållande till Gud och kan vända oss till Gud. Det här låter ju igen i den här materialistiska civilisationen nästan sådär. Är du en sån där religiös typ? Men om vi då talar den högsta medvetna varelsen, solen och solens strålar och allt det här. Va? Men också att vi har förhållande till varandra som är äkta. För att en del kan ju tänka att, men herregud, om det bara är det här och mina barn och mina föräldrar och min partner och mina vänner och så vidare, om de förhållandena vi har, vänskap, kärlek och så vidare, bara puffar borta så när som helst, då är de ju också overkliga. Varför bry sig? Man blir bara besviken till slut, eller hur? Men som jag nämnde förra gången också, att i de kulturer här på jorden som egentligen är jag tror som har funnits längst och mest, så ser man det inte så, utan man ser det som att vi kan, våra relationer som levande varelser till varandra
de finns egentligen på ett annat plan. Det är själ till själ-relationer. Och visst kanske de här relationerna vi har nu inte är det, utan bara tillfälliga kropps till kroppsrelationer. Men det beror på oss. Om vi lär känna varandra som mer än bara kroppar och tycker om varandra som mer än bara kroppar, då kan vi hänga samman även utanför det här livet. I alla fall lite kort beskrivet den världsbild som vi egentligen möter här. Men först och främst då handlar det om att förstå bortom alla tvivel att vi inte bara är en materiell kropp. Och jag kommer att tjata lite om det där hit och dit, för att det gjorde också Prabhupada och vi har gjort det mycket i Radio Krishna. Så att vi verkligen kan lära oss att i vårt dagliga medvetande, hur vi lever och uppfattar oss själva och världen i varje ögonblick, inte går omkring och ser oss själva bara som kroppar i en materiell värld och att det inte finns någonting mer. Att vi kommer ihåg att, kom igen, jag är existerande på ett annat plan, bortom den här tillfälliga. Det här är bara en tillfällig robotdocka jag sitter i nästan faktiskt, rent tekniskt sett. För att leva ut vissa idéer och vissa önskningar jag har, eller mitt karma och sådär. Jag nämnde förra gången lite om den här forskningen av Ian Stevenson och hans efterföljare och många andra också. Men jag skulle vilja säga att de där University of West Virginia, tror jag det heter, kan vara väldigt värda att studera. Hans studenter, antar jag, som sen nu sitter och driver institutionen där, har skrivit en annan bok som är väldigt intressant. Den heter The Irreducible Mind, vilken jag också kan rekommendera. Jag gör så jag rekommenderar lite böcker här och där för den som verkligen vill och känner behov av att bli övertygad om de här sakerna. Och vi pratar inte här om någon new age-flum, utan vi pratar om vetenskaplig litteratur, akademisk litteratur. Så den kan jag rekommendera. Men idag tänkte jag börja med att ta upp en annan forskning som har fått väldigt många människor att acceptera att vi lever kvar efter döden, att vi inte är den här kroppen, utan mer än så. Och det är ju just det här med nära döden upplevelser, utanför kroppen upplevelser. Och jag har blivit tipsad av en av mina vänner att det finns massor på YouTube om det här. Folk som alltså, vanliga människor som faktiskt bara går ut och berättar om att hur de själva har haft sådana här upplevelser. Och man kan bara söka på NDE experience eller någonting sånt där. Och det finns en man där som dyker upp mycket. Jag ska se om jag kan hitta honom, för jag glömde bort hans namn. Jag får nog... Jag lägger upp hans namn här sen och en länk här nere. I alla fall, han är en av de där, vad de nu kallas för, som återupplivar folk som på vippen och dö, som får hjärtattacker och sådana saker. Och idag har man väldigt avancerade och sofistikerade metoder att göra det på. Så det betyder ju att det är fler idag som väcks upp från att ha varit kliniskt döda, faktiskt. Och kliniskt döda betyder att hjärnan har stängt av, hjärtat har stängt av och liksom allting har stängt ner. Man har ju en väldigt klar, så vet jag förstår, definition på vad som är att vara levande och att vara död inom medicinen. Så att allting är liksom flatline, och de kan då ha varit så i flera timmar. Det tydligen idag så kan man alltså efter flera timmar ibland väcka upp en person igen som har varit kliniskt död. Förr trodde man att cellerna började ruttna direkt och bara bröts ner. Men speciellt om man har varit nedkyld eller
Så där, det är intressant, man kan studera det. Det är fascinerande hur lång tid idag det kan ta innan man väcker upp en igen. Och det betyder att det är fler personer nu som berättar efteråt att de har haft sådana upplevelser. Och den första jag stötte på som skrev om det här, det var en amerikansk, tror jag han är, läkare som heter Michael Sabom eller Sabom. Han hade blivit klok på att ta sitt namn. Och hans bok blev översatt av en svensk läkare som heter Göran Grip. Och jag vet inte om de båda, åtminstone hans och amerikanen där, berättade ju sin story om hur den här boken skrevs. Jag tror det var så att han hade blivit inbjuden att ge en föreläsning eller så om det här fenomenet. Alltså att en del människor säger efter att de har gjort operationer eller har varit i stort sett kliniskt döda efter en hjärtinfarkt eller så, att de faktiskt har varit utanför sin kropp och sett sig själva och kunnat berätta vad som sker i rummet. Så att han ville egentligen vad ska man säga, göra slut på sådana där dumma rykten och idéer. Så vad han gjorde då, det var att han började, för han trodde inte på det, så han började intervjua några patienter på sitt eget sjukhus, ett antal, och ställde lite sådana här frågor som inte var för ledande. Det var att när du var medvetslös eller sådär under hjärtoperationen eller när du var då kliniskt död eller någonting, var man mer medvetslös, men upplevde du någonting då? Och en del tittade bara lite på honom och sådär, vad menar du? En del såg väldigt misstänksamma ut plötsligt. Varför frågar du det? Och när de kom över den där misstänksamheten och förstod att han verkligen ville veta och var öppen för det, så berättar de sina historier. Och den här boken är fascinerande. För den är skriven av en läkare som bara helt utgår från journaler och det är fakta så att säga, inte någon sån där flummig typ eller så. Och vi har alltså exempel en man som var en väldigt enkel person och jobbare av något slag. Han, alltså i den bemärkelsen, han var inte utbildad inom läkekonst eller sådär. Han gick igenom hjärtoperation och var ju nedsövd. För er som har gått igenom operationer under narkos, ni vet att det är liksom bara off-on. Man har ingen uppfattning om någonting alls, tid eller någonting sånt. Men den mannen berättar hur han åkte ut i sin kropp, hur han såg uppifrån taket någonstans vad som hände i rummet under hela operationen. Han beskrev vilka verktyg, instrument man använde under operationen för att öppna bröstkorgen och så vidare. Han beskrev hur hjärtat såg ut. Till och med hur abnormiteterna så att säga såg ut. Jag kan blanda ihop två olika fall, men han listade flera fall i sin bok liknande. Till och med hur en läkare hade klämt sin tumnagel och man kunde se lite mörkare under gummihandsken, och hur en av dem hade, om det var han hade glömt att ta på sig sina sådana här plastpåseskydd som man har på skorna. Alla sådana här små detaljer, vilket sen då den här läkaren kunde gå och titta i journalen och prata med de som var med och såg att det stämde. Och han kunde alltså redogöra i stort sett för hur den här operationen gick till, vilka instrument som användes och så vidare. Så läkaren blev ju riktigt undrande över det här. Så fortsatte han alltså att intervjua och undersöka de här påståendena som kom, för det var fler som hade haft liknande upplevelser, och skrev den här boken som på svenska tror jag heter Vi upplevde döden. Jag kan rekommendera den, jag kan rekommendera Göran Grips skriverier. Och nu alltså så finns det en hel hög med sådana rapporter, och den här mannen från återupplivar mannen. Det finns så mycket sådana här rapporter idag som har undersökts ordentligt.
Och som bara, det går liksom inte att avfärda dem, därför att om någon som är ibland alltså klinisk död, helt avstängd allting, då ska det inte finnas något medvetande överhuvudtaget. Eller när man är under narkos, men speciellt i ett sånt flatline-tillstånd så att säga. Och om en person då sen efteråt kan beskriva vad som hände i rummet, till och med från en punkt, alltså ett perspektiv som inte är under ett skynke någonstans, utan uppifrån taket och kan se och ha sett precis vad som hände och vad människorna gjorde och så vidare. Det går liksom inte att förklara på något annat sätt än att det faktiskt är så att vi kan lämna den här kroppen. Så du som fortfarande inte tror på det här, jag tjatar om det därför att det är en viktig sak där, och detta att så många människor än idag går omkring och tror att vi bara är den här fysiska kroppen är ett problem. Det leder till underliga existentiella problem, men också till en ska man säga, nihilistisk, ofta cynisk syn på livet och på varandra och så vidare. En förlorad respekt, skulle jag säga, för liv. Så här naturligtvis så hittar vi ju alla de svaren och alltihop det här, den kunskapen finns ju i bland annat gamla Indiens kunskap, de här skrifterna. Det finns förresten en annan läkare, Eben Alexander, som väl en del känner till, men om du inte gör det så kolla gärna upp honom. Han har skrivit en bok, om inte nu flera, och man hittar honom på YouTube också. Och han är intressant för att han var själv, eller är själv, en hjärnkirurg. Och från en sån här riktigt vetenskaplig familj och tradition, alltså verkligen staunch scientist. Och han blev under någon operation eller så smittad av någon infektion som någon hade, jag tror det var så, i någon vätska här inne i ryggraden och så vidare. Så han åkte på det här själv och jag dog alltså i princip. Så han var helt borta, hans hjärna var helt avstängd i jag tror en vecka eller någonting. Det var väldigt lång tid. Och under den tiden då han alltså inte hade någon hjärnverksamhet och därför skulle inte ha någon upplevelse alls, så upplevde han en hel del. Och man tror nästan inte när man läser för vilka fantastiska upplevelser han hade, att han flög ut i den här världen och åkte till en annan värld, och han beskrev den vad han bara bestämde sig för, fast han förstod att han skulle komma att bli utskrattad av vissa kollegor, så bestämde han sig att bara berätta precis som han hade upplevt det. Och han sa att det viktiga med det här var inte, som jag förstod i alla fall, om han verkligen var i någon annan värld där och där. Men det faktum att han överhuvudtaget hade så starka upplevelser, han sa att de upplevelserna kändes mer verkliga än den här så kallade verkligheten. Och han kom tillbaka sen och sa, men det här skulle vara omöjligt om jag nu bara, mitt medvetande bara skapas och hjärnan var avstängd. Så hur kunde jag ha upplevelser överhuvudtaget även om det bara vore drömmar? Så att han började riktigt också forska där. Jag tror också han reste nog till Indien och började studera indisk kunskap, filosofi. Som ju då ger, och vi är igen tillbaka här vid Bhagavad Gita. Jag ska se om jag kan snabbt hitta. Vi måste ju ha lite Bhagavad Gita med här, som vi går till. Den som inte har den här boken måste skaffa den, för den är så himla bra. Och här i kapitel 7 så står det så här: Apareya metastvanjam prakritim vidhime param jiva bhutam mahabaho
Det betyder att det finns, prakriti betyder energi. Prakriti vidime param. Det finns 2 energier. Idag så ser man ju, alltså det finns ju energi, den här världen är gjord av energi och till och med alla atomer och allt det här lilla som vi ser världen består av är egentligen energier, olika energifält som vibrerar och har sig. Så, och i den indiska kunskapen så kallar man den energin för Brahman. Brahmajoti, att det är Guds strålglans så att säga. Och den energin är av 2 sorter, eller den manifesterar sig på 2 sätt. Den ena kallas för apareyam. Para betyder hög. Apara betyder låg då, naturligtvis. Och så säger han blir det mer param. Så det finns den högre energin som är medveten, levande. Alltså det är vi. Jag pratar om atman, alltså självet som finns här. Jag som är den som allra längst bak sitter här och upplever allt det här. Och du. Atman, jivatman, är den högre energin, den levande energin. Medvetna levande energin. Och sen finns det den energin som är apareyam, alltså som är den lägre energin, som är den här materien. Som inte är, eller visar något medvetande, som är passiv på det sättet. Så i Bhagavad Gita talar man om 2 energier. En levande energi och en, så att säga, icke-levande energi. Och det är egentligen allt som behövs och allt som skiljer den här moderna materialistiska kunskapen från den här kunskapen. Att den materialistiska kunskapen förnekar existensen av den här levande medvetna energin som är vi. Vilket är egentligen väldigt konstigt. Därför att först och främst är det ju det som för oss är det viktigaste. Att vi lever alla vad som finns, vad som pågår här i mig och i dig just nu. Om vi går djupt in och känner efter, det är känslor och det är tankar och det är minnen och det är önskningar och det är rädslor och det är oro och det är ro. Och alltså vi har ju ett helt universum i oss som är ett levande universum, kan man säga, som består av det här livet. Och här ute så finns det objekt. Här står en bänk, här är en stol och så vidare. Och här sitter en kropp med talorgan och mikrofoner, kameror och så vidare. Va? Men jag som sitter där bakom och ser och hör och upplever, det är jag som är Atman, och jag är den här högre medvetna energin. Och det är egentligen det, så vitt jag förstår, som gjorde att några av de mest betydelsefulla grundarna av kvantfysiken, Max Planck, Ernst Schrödinger, Werner von Heisenberg och till och med Niels Bohr, som ju är den som egentligen skapar den här Köpenhamnstolkningen av kvantfysiken. Alla de hade intresse av Indiens filosofi. Och även taoismen från Kina. Niels Bohr till exempel, han blev ju adlad så vitt jag förstår. Och på sin sån här vapensköld så satte han yin-yang-tecknet. Så i alla fall, det är där vi börjar. Och yoga, som vi ska tala om näst, det var egentligen det jag ville komma in på, handlar egentligen om det. Inte bara att göra någon gymnastik eller känna sig friskare och starkare, vilket är också en fin del av yoga. Men det är en del av yoga, egentligen bara en liten del som börjar med att vi ska få kroppen i harmoni och även vår psyke i harmoni med pranayama och asanas och så. För att vi sen ska kunna meditera, dhyanam som det heter på sanskrit. Det här ingår, det finns ett yogasystem som heter Ashtanga yoga. Ashta betyder 8 delar av det, eller anga betyder lemmar eller delar.
Så målet för hela det här är mer än bara att hitta någon slags fysisk eller psykisk ro eller harmoni, utan det är egentligen för att vi inte ska störa så mycket av det fysiska och psykiska, och sen gå vidare och få kontakt med oss själva först och främst, som vi är på djupet så att säga, och inte som en del människor gör idag. Man går liksom bara nästan förnekar sig själv där inne, eller glömmer bort sig själv, eller är rädd för sig själv eller någonting, och försöker att man få en fin fasad där ute. Hur ser jag ut? Och är min hud bra? Är mina muskler bra? Är kläderna bra? Allt det här, va? Det har blivit så mycket sånt. Men om man lever så bara på ytan så att säga, och inte har en kontakt mycket med sig själv, som man egentligen hela sin rikedom där inne, då blir man inte tillfredsställd. Så yoga handlar om det, att få kontakt med sig själv, självförverkligande. Och en sån person kallas för Atma Rama. Det betyder någon som gläds i sig själv, som är glad i sig själv. Som är lycklig i sig själv. Och jag skulle vilja säga att det är den kunskapen som verkar ha gått förlorad ganska mycket idag. Där människor söker den här tillfredsställelsen och glädjen och lyckan och så vidare i yttre grejer hela tiden. Blir neurotiska, tror jag, av det. Så tänk själva om alla vi människor här på jorden skulle vara nöjda och lyckliga i oss själva. Och vara nöjda också med att få det materiella som vi behöver för att leva ett okej liv. Vi får äta ordentligt, vi har någonstans att bo där det är hyfsat bekvämt. Och vi har våra grundläggande behov tillgodosedda, och med det är vi nöjda. Kan du tänka hur fin världen skulle bli? Så vi talar inte om någon världsfrånvänd metafysik och religiösa grubbleri. Vi talar om väldigt, väldigt praktiska saker som avgör både hur mitt och ditt liv kommer att gestalta sig under sin återstod, men också hur alltså vårt kollektiva liv här på jorden, vi människor, kommer att gestalta sig. Och med andra ord, hur den här planeten kommer att gestalta sig, därför att vi påverkar den ganska mycket, vi små kryp, av någon underlig anledning. Hur vi kan nu göra det så små som vi egentligen är. Jag tror visserligen att vi tror att vi ibland är mäktigare än vad vi är att påverka denna planet. Men de störningar vi lyckas åstadkomma här på jorden, de tror jag att vi är de själva är de första som kommer att känna av. Och vi är väldigt känsliga varelser egentligen, vi människor. I alla fall, det är en annan sak. Men det är där vi börjar, och det är väl det hemarbetet som jag ger er. Om ni nu känner att ni inte är riktigt övertygade. Att studera i en Stevensons böcker, åtminstone 20 cases suggest your reincarnation. Jag vet inte om den finns på svenska, men ni är säkert bra på engelska. Och studera Michael Saboms bok här, och de som jag visar, och det finns länkar här under också. Det finns mer man kan läsa om. Det finns fantastiskt intressanta historier också, alltså verklighetsbaserade historier som jag kan nämna senare. Till exempel den om en indisk flicka, heter hon Shantidevi, eller jag slänger upp en bild här tror jag också. Lite små böcker som är kul att läsa, väldigt underhållande för de är spännande faktiskt, men som också är som sagt verklighetsbaserade och väldigt, väldigt övertygande. Och den som studerar det här som jag har slängt upp här nu och sen inte tror på, inte är övertygad om att vi existerar bortom den här kroppen, att vi fanns för, att vi kommer att finnas kvar efter. Ja, för den personen finns icke något hopp. Nej, men jag menar,
då får man vara en hardcore troende på materialism. Och naturligtvis så har det blivit så. Alltså när jag växte upp, och då var ju vetenskap, det handlar ju om en metodologi, ett sätt att skaffa kunskap på den vetenskapliga metoden, och med experiment och observationer och så vidare. Man var väldigt, väldigt noggrann, och allting skulle vara baserat, det skulle vara empirisk forskning, satte man väldigt högt, där man måste verkligen kunna se det och mäta det. Men det är ju inte så mycket så längre. Det har blivit väldigt mycket matematik. Och sen har det blivit det här med konsensus, som man kallar för, att man ska acceptera det som majoriteten av vetenskapsfolket tror på och säger är sant. Så det har ju liksom blivit en religion, en trosåskådning. Och det finns till och med ett ord för sciencism, som är helt enkelt där vetenskap har blivit en religion. Och så det är många idag som tror så benhårt på det här, den här materialistiska vetenskapen, och säger I trust science, I believe in science, jag tror på vetenskapen, och man säger det med en väldigt stolthet, som att jag håller mig till sanningen. Men det är mer komplicerat än så, som jag började med här. Om någon som bara har vigt sitt liv och hela sitt så att säga kunskapsfält och hela sin världsbild kring idén att bara den fysiska världen existerar. Om den personen sen sätter igång och uttalar sig om vad som finns eller inte finns utanför den fysiska världen. Det är klart man kan göra det, vem som helst kan prata om sin tro och sina idéer och uppfattningar, men man kan inte kalla det vetenskap, att nu sitter jag och talar vetenskapligt här, därför att de har ju inga vetenskapliga observationer eller experiment eller någonting sånt att stödja sig på. Och att bara säga att men vi kan inte med våra instrument uppfatta att det finns en själ, eller att det finns en gud, eller att det finns en värld bortom denna. Det säger ju inte att det inte finns det säger bara att deras instrument inte kan uppfatta det. Så allt det säger är egentligen att vi vet inte. Och då är det okej. Så varför jag ibland går på lite om det här, vi har gjort det under åren när Radio Krishna, går på vetenskapen, retas lite med dem ibland, så är det just därför att jag har ingenting emot, jag var jätteintresserad av fysik i skolan och biologi och så vidare, jag har ingenting alls, jag tycker det är jätteintressant, men man ska inte begå övertramp genom att ge sig in på de här områdena och tro att nu kan vi också besvara de djupaste, största livsfrågorna och så här. Det är ett annat kunskapsområde. Så vi kommer att fortsätta här, jag kommer att fortsätta här. Och en sak jag vill säga också, det är att du som tittar på det här, lyssnar på det här, hör gärna av dig, skriv någon liten grej i kommentarerna. Har du någonting som du inte håller med om, någonting du vill veta mer om, eller något speciellt du vill att vi belyser under den här resan. För att vad vi gör här, som jag sa, den här serien heter Bhakti Yoga för oss nybörjare. Och syftet med det här, som jag försöker i alla fall uppnå, det är att till ungdomar eller andra som har börjat ställa sig de här existentiella frågorna, vilket jag började göra när jag var drygt 20, eller när jag var 20 faktiskt. Man kommer till en sån punkt av sitt liv, om man är lyckligt lottad i alla fall, för en del kanske till och med undviker det. Men den som är där, för er finns detta program, denna programserie till. För att med hjälp av just den här kunskapen från Indien, den vediska Vaishnava-kunskapen. Och därmed icke sagt att denna person sitter och säger att detta är den enda sanna vägen, utan det finns andra vägar också. Och om man tittar lite mer och lär sig mer om den här kunskapen som man hittar i de här Bhagavad Gita till exempel, så förstår man att det handlar inte om någon religion, en trosåskådning. Det handlar om universell kunskap som man hittar
lite här och där. Och det är det den går ut på. Och det är därför jag börjar intressera mig för den till att börja med. För jag har märkt att det här är någonting helt annat än religion. Alltså den här dogmatiska tros- och skådningsreligionen som jag växte upp med. Okej, då är jag klar för denna gång. Och imorgon så ska vi titta lite mer på, vi ska börja riktigt titta på yoga. Och då börja med det vi kallar för karma-yoga. Vilket betyder att vi kanske behöver förklara vad karma är också för den delen. Okej, tack för mig för denna gång, Hare Krishna, och prenumerera gärna. Det är också väldigt uppmuntrande för den som gör en YouTube-video så här när folk prenumererar. Man märker att någon tycker om det och tittar på det. Men också så kommer man liksom upp lite högre i söklistor och sånt här på YouTube. Så att det hjälper väldigt mycket. Och som sagt, kommentera så gärna. Och gå gärna till radio-krishna.se så ses vi där och här igen snart. Hoppas jag. Hare Krishna.